Tack. Tack ska ni ha, ja. Tackar. Vi ska bara säga det innan vi kommer igång att det här skiten ska spelas in som är ute i vänstra nu, så ligger det jävligt risigt. Det där kanske... Ja. Ja, nu gäller det att ha ordinarie fruntimme med sig. Ja. Det är inte. Annars är det väldigt roligt för oss att komma ut och spela så här en dag mitt i veckan. För att det är fruktansvärda problem för oss på lördagkvällar, va? Underhålla, för det är väldigt svårt att underhålla när det är mycket sprit med i bilden. Ja. Men idag är det ju inga problem. Nej, visst. För på torsdagen är både jag och Christer nyktra, så det ska jag... Jag menar publiken. Ja, så publiken! Fast i och för sig är vi rätt vana, för i våra bygder brukar vi spela bland på något som kallas för idrottsfest, och det har fan inte med idrott att göra. Och en är lika trött idag nätter som en har hållit på med idrott hela dagen före, det är enda likheten. Ja. Jag kan ta ett exempel. Var två gubbar som skulle köra till en sån fest och sa den ene: vill du ha en sup? Nej, men jag kör ju, jag stannar då. Samma gubbar skulle köra hem ifrån festen sen, så sa den ene: bromsa, bromsa, ser du inte älgen? Bromsa själv för fan, det är ju du som kör. Det är lite så. Ja. Lite så. Men sådana chaufförer har vi inte här idag, hoppas jag. Nej, för många. Nej. Ja, förresten, på tal om brännvin så ska ju Gudrun Schyman bli partiledare igen. Och det är ju märkligt att Vänsterpartiet tillåter det. För jag menar, håller ihop på som hon har gjort nu, så har de snart inte mer procent än en lättöl. Och vad fan ska hon göra då? Tycker jag du är taskig. Vad fan ger du på henne? Jag menar, hon var ju ändå rakryggad nog att gå ut. Rakryggad? Dyngrak? Ja, men en politik som är ärlig och vågar erkänna sina fel och brister. Men en sån kan man stödja, för det är inte vanligt skrat. Varför ska han gå omkring och stödja henne? Det är bättre att sluta supa så kan gå själv. Det är ju sådana som Gudrun Schyman som ger spriten dåligt rykte, för fan. Och det sa de då innan hon blev partiledare första gången, att det var inte lämplig som partiledare, men en bättre efterträdare till Lars Werner får hon leta. Ja. Snacka om att gå i Jeltsins fotspår. Ja, och överhuvudtaget de här fruntimmerna i politiken, det var ingen hit. Jag menar, skicka en sån intelligensreserv som Anna Lind till ett katastrofområde där det är jävligt nog som det är. Och kulturministern, vad har hon gjort och vad fan heter hon? Vad satan vad du hackar på alla fruntimmer i regeringen. Det är en gobba som bär sig dumt åt mig. Ja, det vet jag. Men det, ja, det är klart. Jo. Göran Persson är nog många svenskar som vill be far åt helvete idag. Det, är... ja, det går inte, det går inte. Du. Va? Då chartar han ett plan dit. Det blir dyrt som satan. Ja. Men vi uppträdde faktiskt ihop med en politiker för inte så länge sedan. Ines Usman, om hon är bekant. Ja, just det. Men det var ju inte, ja, de skulle inviga en väg så. Jajamän. Men det var ju inte bara vi tre. Nej, det var en väg med. Ja, men det var mer. Det var ju mer. Ja, det var jättepampig invigning, ja. Så med blåsorkester först. Det var ballett. Ja, loket var det. Loket var det, ja. Men han är ju i och för sig överallt, ja. Så det är ju... Nej, han var inte med i balletten. Nej, det var han inte med. Nej, hon, alltså, när man ser Ines Usman på TV så kan man ju tycka hon är lite dum. Men vi snackar med henne lite och det var hon. Ja. Ja, det är hon sa en väldigt lustig grej där under invigningen. Hon sa det att elbilen har kommit för att stanna. Vem köper en sån då? Jo, men det är ju ett ganska typiskt politiskt uttalande. Men det kvittar ju hur det går med elbilen, så har hon ju ryggen fri. Ja, jag hoppas att ni har också. Ryggen fri? Nej, kommit för att stanna. Jag tror fan de har betalat. De sätter där till vi är färdiga, begriper du? Ja, men... Det kan ju vara lite olika, så ibland råkar vi ut, för vi var i mörkaste Småland för ett tag sedan och spelade på ett Folkets hus där. Vi kom tidigt för vi skulle sätta upp högtalare och träna lite. Vi gör det, ja. Lite det kan ingen tro för det händer. Ja, det satt i käring i salongen redan på eftermiddagen när vi kom. Vi tänkte, herregud, har hon blivit över sig något PRO-möte dagen innan? Men vi frågade henne hur var det för att lyssna på oss, och då blev vi ju lite stolta och så. Vi sa, du sitter här alla redan. Ja, hon sa, kvällen är ändå fördärvad. Ja. Det var inte så. Nej, inte roligt. Hoppas jag att ni tycker alla redan. Nej, det får ni inte göra.